Blåstången brukar användas som en symbol för ett rent och friskt hav. Du som har rört dig i skärgården har kanske märkt att under de senaste åren så har det funnits massor med blåstång kring våra stränder. Frågan är om det här är en bra eller en dålig nyhet. Vilken betydelse har det att jordbrukare sprider ut gips på sina åkrar? Hur länge ska man undvika en badstrand där det har funnits massor med blågröna alger? Hur ska båtfolket hitta fram till de tömningsstationer som finns för att de ska kunna tömma sina septiktankar så att de slipper tömma sitt kiss och bajs rakt ut i havet? Som journalist funderar jag jättemycket på vad just du vill veta om till exempel Östersjön. Och vad skulle du vara betjänt av att få veta? I mitt jobb så tar jag sen kontakt med alldeles vanliga människor som får beskriva konsekvenserna av till exempel blågröna alger. Vilken betydelse har det för deras liv? Sen tar jag kontakt med experter som får förklara orsakssambanden, hur fungerar mekanismerna. Sen tar jag kontakt med beslutsfattare som får berätta vad de har tänkt göra för att åtgärda de här problemen. Om de alltså har tänkt göra någonting överhuvudtaget. Sen blir det mitt jobb att sy ihop allt det här till en nyhet som du har lätt att förstå och lätt att ta till dig. Kanske kan den här nyheten bidra till att du själv kan forma din egen åsikt om vad man borde göra för att rädda Östersjön. Och kanske kan den till och med bidra till att du och jag förändrar våra liv så att vi tillsammans bidrar till ett renare hav. Och svaret på den första frågan om det är en bra eller dålig nyhet att vi har en massa blåstång kring stränderna så är svaret faktiskt att det tyvärr är en dålig nyhet. Havet har blivit så mycket grumligare att blåstången har börjat växa i grundare vatten och därför syns de på våra stränder. Så det finns fortfarande en massa att göra för Östersjön.